Men det gick extremt snabbt. Hon tappade till slut 1 kilo i veckan. När man väger 33 kilo så betyder det att hjärtat orkar inte längre slå upp blodet. Hon var kall, det gick inte att prata med henne, som ordförande för FAB sa. Det är inte ett läge att prata om psykiatri, för hjärnan stänger ner, hjärtat stänger ner. Jag gick till läkaren, de sa att hon hade prioritet 1 i anorexia. Att hon hade 50-50 chans att överleva. Jag ringde till SE varje dag och grät. De sa bara att vi har inte tid. Jag ringde varje dag minst 3 gånger för att se om de hade någon avbokning. De sa bara nej, det finns ingen tid. Så åkte jag till Capio. Där sa de att hon var för sjuk och hon var för ung. Sen fick jag höra om Mando. Jag ringde i varje fall, jag kom en gång till SE efter 5 veckor. Och 5 veckor är 5 kilo på den här tiden. Så när jag hör att folk får vänta ett halvår eller ett år. Man dör. Det finns inte den tiden. När jag kom till SE så fick jag själv. Varför har du inte kommit? Hon håller ju på att dö. Ändå sa de att det fanns ingen tid. Jag kom till Mando. De sa också att de hade ett halvårs tid. Men de såg hur sjuk hon var. Och de sa... Hon får komma hit och hon fick komma till Jessica som inte ens är en behandlare för att bara vara där. Och de tog hand om inte bara henne men om mig. För hela familjen, det är jag ensamstående men det går inte ens att förklara hur det är. Jag vet att en del av er förstår. Jag hoppas verkligen att inga politiker här får uppleva det här för det går inte att förklara. Hon var där i 2,5 år och Mando var som en familj. Jag är helt övertygad om att varken hon eller jag håller på att säga skulle ha överlevt om vi inte hade haft Mando. Så att höra att mitt gamla parti faktiskt var med och röstade ner det här, det är för mig helt ofattbart. Jag är glad att Suffe är här. Som FAB sa, hur kan man stänga någonting som har 85% överlevnads- och success rate? Där man har ett program där man i 5 år får komma. Min dotter går fortfarande, hon var precis på sitt 3-årskontroll. Vilket är en av de sakerna som gör att det fungerar. Alla ni som har varit där, ni vet hur de här plattorna och metodiken och allting som de gör. De visste exakt, de ringde hem till mig så sa de, nu är det dags att ta bort speglarna. Jag sa, hur visste ni det? Har de börjat öppna fönstren för att bränna mer kalorier? Vi hade rörelseförbud i flera år. Det är så mycket runt det. Och man då vet, de har den här forskningen. Och det gör mig så ledsen att veta att det kommer vara mer och mer flickor. Det som ni sa med jämställdhetspolitiskt, att man gör så här med de allra svagaste, de som inte har en röst, de som inte ens kanske orkar tänka. Det är vi som har ett ansvar att ta hand om dem, vi som kan och kämpa för dem. Och det blir fler och fler. Bara igår stod det i tidningen att det har gått upp 300% med de allra yngsta i den allra svåraste vården. Och ni vet att man då har 4 av 5 av sådana platser. Jag kan inte förstå att man ska göra så här mot de allra sjukaste, kanske de allra svagaste. Och jag vet att vi ska säga att det kräver att man ska ändra, men jag ber, alltså jag verkligen ber att man ändrar. Jag kan förstå att det kanske känns svårt att backa på ett beslut, men jag är så övertygad om att just det här beslutet är fel. Man skulle inte stänga en cancermetod som hade 85% chans och låta någonting som har 23% chans finnas. Men även om de kan alla finnas, för det är för långa köer som det är och det blir bara värre. Så jag ber verkligen att man backar på det här beslutet och tänker om och gör rätt. För det är så många som behöver vården. Tack för att ni har lagt er.